Varje år skickas flera miljoner små och stora brev runt om i Sverige. Men visste du att det är hundratusentals brev som inte kan delas ut av brevbäraren? Det beror ofta på att adressen är felskriven eller att brevet inte har tillräckligt med porto. Om du ska skicka ett brev så var noga med att skriva rätt adress. En adress ska alltid innehålla namn på den som brevet ska skickas till, gatunamn och nummer, postnummer och stad. Se också till att du har satt på rätt porto, att du har tillräckligt med frimärken. Och kom ihåg att alltid skriva avsändaradress, alltså din fullständiga adress, på baksidan av kuvertet. Då kan brevet skickas tillbaka till dig om det inte går att dela ut. Lycka till!